Så det här är en liten introduktion till strängteori. Jag heter Marcus, jag jobbar på Karlstads universitet och håller alltså på med strängteori själv. Här är några mer populärvetenskapliga artiklar och böcker om strängteori. Brian Greens, George Musters och sen kompis med som heter Joe Conlon som precis har skrivit en bok som inte har kommit ut än när jag gör den här videon. Men när du ser det här har den förhoppningsvis kommit ut. Så en djup fråga som många ställer sig är om vår plats i universum. Det här är vår galax. Man kan se den på en stjärnklar natt. Inte från en stad, men om man är ute på landet. Och överallt här i den här videon kommer jag syfta på saker och göra bilder av saker. Ofta är Wikipedia ett bra ställe att börja på. Förstås inte att sluta på, men man kan börja läsa saker. Gärna på engelskspråkiga och Wikipedia som är mycket bättre än svenska i nuläget. Jag tänkte också prata om teknologi. Varför bryr sig någon om sådana djupa frågeställningar om universum som jag nyss berörde? Så ett exempel på det är partiklar, exempel fotonen, ljuspartikeln. Du kanske har talat om den, men ingen vet vad den är bra för. Jag har inte tid att förklara det här, försöker en kort video. Men ett bra sätt att läsa mer om det är till exempel Nobelsajten, så nobelprize.org. Beskriver om Einsteins Nobelpris 1905, hur han började förstå ljuspartikeln, fotonen, och det han fick Nobelpriset i fysik för. Men idag så använder vi, Einstein skrev sedan en vidare artikel om fotonens fysik. Som sen ledde till de så kallade Einstein-koefficienterna i laserteknologi. Och laserteknologi är väldigt centralt idag i många delar av vår vardag. Till exempel i CD-spelare, DVD-spelare, i scanning på mataffären och inte minst i medicin. Till exempel laserskalpeller kan jag gärna läsa mer om du har lust. Annan uppenbar teknologi är om elektronen till exempel. Elektronen upptäcktes ju runt sekelskiftet 1900, men Nobelpriset 1956 handlade om elektronens fysik, hur man använder det i halvledare som bygger upp så kallade transistorer som sitter överallt i våra datorer, i din mobiltelefon och alla möjliga typer av datorutrustning. Så läs gärna mer om transistorer och hur fysik ledde till den teknologin som vi använder den idag i sin vardag. En tredje partikel, neutronen, kanske inte vet exakt vad den används till. Ljus och el är många som tycker ganska klart att det är användbart. Men är det verkligen användbart att förstå vad som är inne i atomkärnan? Ja, Nobelpriset 1938 ledde till exempel kärnkraft. Så oavsett vad du tycker om kärnkraft, så som fysiker så måste man sätta sig in i vad är kärnkraft? Hur får man ut el? Och vi får ganska mycket el i Sverige av kärnkraft. Hur får man ut el från neutroner? Och det finns en svensk sida om just energi i Sverige. Så det här är alltså partiklar. Fotonen, elektronen och neutronen. Men enligt modern fysik så kan de också beskrivas som vågor. Därför har jag gjort en liten våg här på fotonen. Du kanske är mer bekant med ljus som en våg. En vågrörelse, ungefär som en vattenvåg liksom, än att ljus skulle vara en partikel. Det kan man läsa mer om här. Det området kallas kvantfysik och det räknas som väldigt svårt. Måste läsa mycket på universitet för att komma fram till det. Men jag ska vara inne på det lite grann här. Bara tanken att en partikel som en elektron kan också vara, i vissa sammanhang kan uppföra sig som en våg. Medan det här med universum och så, universums uppkomst och utveckling, det kallas kosmologi i det området. I motsats till då kvantfysik som handlar om det väldigt lilla partiklar. Så handlar kosmologi om det väldigt stora universum. Och idag vet vi ganska mycket om universums utveckling. Det har hänt mycket de senaste åren. Vi vet till exempel mer om universums expansion än man visste bara för kanske 20 år sedan. Så strax efter sekelskiftet 1900 så upptäckte man att universum expanderar. Det var Edwin Hubble som upptäckte det genom att titta ut i universum och hitta en slags standardstjärnor som lyser med viss styrka och de blinkar på ett visst sätt. Genom att studera dem noggrant så kunde han sluta sig till att universum följer den så kallade Hubbles lag som vi kallar den idag. Som säger att universum expanderar med viss hastighet. Så det här är typiska galaxer som rör sig bort från varandra. Man kan till och med räkna ut hur fort det går. Så den här blåa kurvan visar att när tiden går, och det här är nu, och det här är förflutna, och det här är framtiden, så expanderar universum så här fort. I början går det lite långsammare, sen börjar det gå väldigt fort här, som den här röda kurvan här, som är exponentiell expansion av universums storlek. Det är också en intressant fråga vad storlek överhuvudtaget betyder här. Universum har så vitt jag vet ingen ände så här som jag ritat här. Utan storlek betyder avståndet mellan typiska galaxer
expanderar. Det blir större och större när tiden går. Och det här betyder den här storleken här som börjar vid noll tydligen och går upp till ett idag. Så det är alltså bara en definition att det här är så stort det är idag kallar vi ett. Så efter visst långt i framtiden så kommer det vara 50% större och så vidare. Det som beskriver det här kallas Einsteins ekvationer. Eller allmän relativitetsteori. Det var det som Einstein kom på 1915. Som vi har 100-årsjubileum för i år. När den här videon är inspelad. Man kan också gå bakåt och säga att om det här är universum idag. Så för 14 miljarder år sedan kan man räkna ut från den här grafen. Kan man räkna ut hur mycket tid det är här. Då kan man säga att det är 14 miljarder år sedan. Då universum skulle ha haft storlek i princip noll. Universum ska vara mycket tätare. Och därför blir det mycket varmare. Och det kallas den stora smällen eller Big Bang. Och det är spännande nu att Einsteins ekvationer slutar gälla, så vitt vi vet, nära Big Bang. Så det här är ett mysterium i modern fysik, hur man beskriver. Man förstår teorin väldigt, väldigt långt bak här, fram till någon bråkdel av en sekund efter stora smällen. Men inte närmare än det. Så det är mycket kvar att tänka på där. En annan sak som börjar bli mer och mer fastställd i astronomi är svarta hål. Att idag så vet vi att det finns svarta hål överallt ute i universum. Det finns ett stort svart hål mitt i centrum av våran galax. I Vintergatan. I stjärnbilden Skytten. Jag har en video om kosmologi där jag pratar lite om det. Men det som du kanske har hört talas om med svarta hål är att de glöder lite grann. Det kallas Hawkingstrålning. Och det är ett koncept som har att göra med kvantfysik och kosmologi. Och Einsteins teori. Och det gör att det är väldigt svårt. Och det här är en modern fysik som inte riktigt löst. Det är ingen som har sett Hawkingstrålning. Det är ingen som har riktigt kunnat räkna ut det från mikroskopisk fysik. Ett annat aktivt forskningsområde är gravitationsvågor som Einsteins teori förutsäger. Att när till exempel två svarta hål kolliderar så sprutar det ut vågor utom energi som kallas för gravitationsvågor. En kille som jag känner som heter Frans löste problemet 2005 att kunna räkna ut de här vågorna med en stor dator. Det beskriver han på sin hemsida här. Man försöker nu framförallt att detektera de här i en detektor. Så man har byggt 3 kilometer stora detektorer i USA som ska försöka detektera de här vågorna från till exempel då kollision av svarta hål ute i världsrymden. Och då har man precis slagit igång den här apparaten för några veckor sedan när jag spelade in den här videon. Så kolla gärna upp det på den här sajten. Och här kommer direkt ett mysterium. Är det någon partikel som finns i de här vågorna? Jag pratar om vågpartikeldualitet. Fotonen är både en vågpartikel, elektronen är en vågpartikel. Finns det någon graviton? Finns det en teori för kvantgravitation? Just nu är det ett olöst problem i fysik, så det finns alltså ingen sån teori som det ser ut idag. Vi pratar lite mer om materiens minsta byggstenar. Vi kan börja med dig, alltså människokroppen och liv överhuvudtaget. Brukar man säga byggs upp av aminosyror. Här är glycin. Den består då av atomer. Så glycin är en molekyl. Så aminosyran här, just den här aminosyran är den här molekylen. Där det här olika färgerna och olika typer av atomer. Så det här är en bra sajt för att få känsla för storlek på de här objekten. Så det är alltså ett väldigt litet objekt. Och inne i den här molekylen är alltså atomer. Och frågan är, kan man se något så litet som en molekyl? Kan man se något så litet som en atom? Svaret är ja. För inte så länge sedan började man kunna ta kort på atomer. Så det här är ett kort som Han Min här hos oss i Karlstad har gjort i labbet. Och det är som ser ganska liten skala. Det här är ett väldigt, väldigt bra mikroskop. Där man kan se enskilda atomer. Så de här små bollarna här är atomer. Precis den typen av bollar som är här i den här. Ja, det är inte samma atom, men det är atomer precis som de här bollarna är atomer. Så vi kan ta kort på atomer så att det fattas en här. Det är inte ett helt regelbundet mönster i den här ytan som Han Min har tagit kort på. Men det är alltså något väldigt konkret idag att vad en atom är. Däremot inuti atomen har vi inte tagit så mycket kort än. Men vi är lika säkra på att vi förstår någonting om vad som är i en atomen. När man har bestämt atomkärna. Så en atom är en ångström stor. Man brukar kalla det kontextstorlek. Atomen har en kontextstorlek som ungefär en ångström. Som är att elektronen tar upp en sån stor volym i atomen. Medan elektronen själv, som jag kommer återkomma till, inte har någon radie alls. Så inne i atomkärnan så finns det alltså en. Ursäkta, inne i atomen finns det en atomkärna som kanske är en femtometer stor. Som är ungefär en hundratusendel så stor som hela atomen. Så vad finns det inne i atomkärnan? Vi tar det här exemplet när vi har en proton och 3 neutroner. Så atomkärnan består av protoner som har plusladdning och neutroner som har laddning noll.
Vad skulle hända om vi tog två sådana här atomkärnor, till exempel deuterium och tritium, som är en proton, en neutron, en proton, två neutroner, så kolliderar de. Då sprutar det ut neutroner som har så här mycket energi. Och det här typen av reaktion kallas fusion. Man får ut energin genom att slå ihop atomkärnor som har lågt atomnummer. Och det är ett exempel på då hur solen skiner, och det är en väldigt bra essä om det av John Bacow på den här sajten då. Det här försöker man också göra på jorden, så när vi pratar om framtida tillämpningar så har ITER, ett internationellt projekt, byggt ett experiment i Frankrike som ska vara klart kring 2020, börja göra riktiga kollisioner med 2027 och förhoppningsvis då producera energi i framtiden. Så det här är ett intressant projekt, men som sagt, för att vara tydlig, än idag så har man inte fått ut någon el av det här, utan det är något som man kanske hoppas kunna få i framtiden. Det som ska vara bra med det är att de här reaktionerna ger mycket trevligare typ av avfall än vanlig kärnkraft. Avfallen kan till exempel vara stabila gaser. Man kan i princip få mycket mindre radioaktivitet, man får mycket lägre eller ingen chans alls att få katastrofer i sådana här reaktorer. Heliums atomkärna är stabil, men varför det? Det är 2 plus och 2 noll. Så hur kan det hålla ihop där? De här borde ju repellera varandra. Jo, inne i atomkärnan, vi tittar djupt in i den, så vet vi idag att det finns tre kvarkar, så kallade upp- och ner-kvarkar. Och mellan kvarkarna finns det en kraft som bärs av en partikel som kallas gluonen. Så ibland ritar man dem som fjädrar. Så de här gluonerna håller fast protonerna. Och den här kraften på korta avstånd är en starkare än elektrisk kraft. Så trots att de drar ifrån varandra, de repellerar varandra av elektrisk kraft, så drar den här kraften mycket starkare, men den är väldigt kort räckvidd. Så det här, nu har jag pratat om en massa partiklar. Det här är standardmodellen. Titta gärna på min video om partikelfysik om du vill veta mer om det. Det finns 18 partiklar plus antipartiklar. Men jag tänkte bara ta fem stycken av dem och fokusera på dem. Vi tar Higgspartikeln, tänkte jag bara nämna att okej, det är en partikel som är ny, som upptäcktes 2012. Jag ska inte säga så mycket mer om den. Kvarkar, alltså det som är inne i protonen och neutronen, av U-typ eller D-typ, upp och ner kallas de. Materia har vi till exempel elektronen, som vi pratat om. Så har vi gluonen, den här limpartikeln, och fotonen, den här ljuspartikeln, den elektromagnetiska kraften som den bär. Vi fokuserar på de här fem partiklarna, 1, 2, 3, 4, 5. Och då kan vi gå till antimateria. Så jag sa att de här partiklarna har sina egna antipartiklar. Det här är ingenting särskilt centralt i modern fysik, för oss är det här ganska självklart. Det upptäcktes 1932 av en som heter Carl Anderson, att varje partikel har en antipartikel med samma massa men motsatt laddning. Idag används det till exempel i tomografi. Man kan stoppa in radioaktiva ämnen i folk och låta dem skicka ut positroner genom kroppen som sedan detekteras i en partikeldetektor. En gammal typ av detektor som används i partikelfysik är en bubbelkammare. Idag så används de inte längre, de är mer museiföremål, men det kan vara intressant att titta på dem som exempel, för det är lättare att tolka bilderna som tas av dem än bilderna man tar i moderna partikeldetektorer, som den vid CERN i Schweiz. Så det här är ett exempel på en produktion av en elektron och en antielektron. De snurrar åt olika håll här. Det är från den här artikeln från CERN. Och det här betyder alltså att det kommer in en foton med väldigt hög energi som har delat upp sig i en elektron och en positron. Det man gör i partikelfysik är alltså att skicka in saker, ibland bara det som kommer ut från rymden, som i det förra exemplet, och ibland skicka in någonting som man själv har producerat, och sen studera det som kommer ut. Det finns roliga uppgifter om det på particleadventure.org, där man kan själv försöka lista ut vad det är som fanns i de här frågetecknena om du ser de här banorna på de här partiklarna. Det här kallas ett spridningsexperiment. Och för att räkna ut hur det funkar, hur mycket man får ut av en viss partikel, så använder man något som kallas för Feynman-diagram, som uppfanns av den amerikanska fysikern Richard Feynman. Här kommer en foton, här kommer en elektron och en antielektron som man betecknar med ett streck här ovanför, som alltså också kallas en positron. Och här alltså finns det matematiska regler för att räkna ut hur många partiklar det kommer ut av sådana här när det kommer in en sån här, utifrån de här diagrammen. Det finns också diagram som säger hur en gluon kan koppla till de här kvarkarna, kan bilda en kvark och en antikvark. Men frågan är, finns det någon sån här regel för en graviton? Och svaret är, idag så är det i princip okänt hur man gör. Och ett av de få sätten att göra på idag är med strängteori.
Det finns ännu mer bra saker på den här sajten, particleventure.org, där man kan räkna när det kommer ut partiklar i en sån här partikeldetektor. Här har kommit in en stråle rakt in i skärmen här, så får du ut partiklar, restprodukter i detektorerna, så kan man försöka lista ut vad är det för reaktion som har hänt här på partikelnivå. Om vi tar en sån reaktion, vi tittar på en partikel som kallas för pionen som består av två kvarkar, bara för att det ska vara lite enklare än protonen som består av tre. Om vi drar en pion, det vill säga vi ger en massa energi, till exempel att den sprutar ut i ett sånt här experiment som vi hade tidigare, kommer ut en pion, den flyger iväg och så, ja, vad händer? Får du ut två kvarkar ur pionen, gör experimentet och det visar att det gör inte det. Det som händer istället är det blir två pioner. Så, de här två pionerna kan sen fortsätta då ut i detektorn. Och det här är ganska konstigt. Det här beskrivs som en enkel modell som kallas för strängmodell. Man tar ett vanligt snöre, till exempel ett skosnöre, drar i det och så blir det två strängar. Så de här pionerna verkar, och alla sådana här typer av partiklar verkar, alla partiklar som är uppbyggda av kvarkar och gluoner verkar ha den här egenskapen att man lyckas inte slita ut kvarkarna ut dem, utan istället bildar sig två nya sådana här partiklar av en när den får mycket energi. Det här beskrivs som något som kallas för Lundmodellen, som uppfanns vid Lunds universitet, The Lund Model, som är en strängmodell för partikelfysik. Det är alltså inte riktigt samma strängar som i strängteori, men det är en väldigt lik grundidé och de är väldigt nära besläktade, åtminstone historiskt. Så vad är det då som händer i partikelexperimentet? Om själva partikelexperimentet är en svart låda, så säger att det kommer ut en kvark. Vi sa just att ingen kan detektera en kvark för sig själv, så den sprutar istället ut en gluon som sen delar upp sig i två kvarkar, kvark och antikvark. Och det här är fortfarande inga partiklar som man kan detektera, så det måste hända något mer. Då kan du producera andra typer av kvarkar. Det här är fortfarande, det här ser nu ut mer som en proton. Det här skulle kunna vara en antiproton, men för det behöver man ett till streck här, som är att det kommer någon slags partikel ur detektormaterialet. Om du tänker med, så sammanfattningen av det här är bara, när det kommer ut partiklar ur ett partikelexperiment, så ser man kvastar, där de här två proton antiprotonen är alltså en kvast, en stråle av partiklar som kommer ut, som beskrivs av den här Lundmodellen. Och det kan man alltså gå tillbaka och kolla på här för att se på riktiga experiment hur man kan hitta partiklar man är ute efter. Så det här var en öppen sträng som har två ändar. Det kallas öppen. En sluten sträng som sitter ihop så här, den visar sig då, vad har den för roll om det förra var någon slags pionliknande partikel? Så det här kan visa sig vara en graviton. Och det är det som är spännande med strängteori, att det på något sätt bygger in gravitation i partikelteori. Så strängteori är alltså en hypotes att alla partiklar i själva verket är små strängar. Och det leder till nya beräkningsmetoder. Men en viktig fråga här direkt, varför säger man inte bara att partiklarna är små partiklar, små bollar? Och det säger faktiskt inte partikelteorierna. Så de här standardpartikelteorierna vi har säger att partiklar, som jag var inne på lite tidigare, de har i sig storlek när de är i kontext som en atom. Så är en elektron en stående våg som är ungefär en ångström stor. Men själva elektronen har så vitt vi vet noll radie. Så det är snarare de gängse teorierna för partikelfysik som är konstiga. Elektronen har noll radie. Medan i strängteori har alltså elektronen och alla andra partiklar en liten, liten radie. Som kan vara pyttepytte del av någon 15 meter. Och där det ska se ut som en liten sträng istället för en liten boll. Varför inte en liten boll? Jo, man provade det först, men det visade sig mycket svårare. Så det lättaste är att gå från noll dimensioner, alltså en punktpartikel utan radie, som en elektron, till en dimension som är en sträng. Och det är där man har kört fast så att säga idag och försöker jobba vidare med. Några tillämpningar om det lite snabbt här på slutet. Vad ska man med strängteori till? Ja, en tanke är att man ska kunna förklara vad det som händer som skapade den kosmiska bakgrundsstrålningen. Som är det äldsta vi har som vi har sett i universum. Det är alltså en strålning som finns överallt på rymden. Man tittar, det här är hela världsrymden, man tittar åt olika håll. Och det här är temperaturvariationer på ungefär 1 på 100 000 i den kosmiska bakgrundsstrålningen, som är en strålning med ungefär temperatur 3 Kelvingrader som finns ute i hela universum. Det kom nyss en bok av det, två av mina kompisar skrev en bok om det, om strängteori och teorin som försöker förklara den kosmiska bakgrundsstrålningen. Så det här är alltså en hypotes, men det är väldigt spännande. Hypotes. En annan frågeställning är om kvantfysik. Det finns en intressant frågeställning i kvantfysik att vågpartikeldualitet kan man kvantifiera på ett visst sätt som kallas så kallad entanglement entropy. På svenska säger man ibland snärjelseentropi. Och det är en väldigt fin video av en expert på området som heter Maldacena.
som är ganska svår att förstå, men jag tycker den är väldigt entusiasmerande i alla fall. Och han använder den här typen av bild, som en hyperbolisk geometri kallas det, en fin bild av en som heter Escher. Där han beskriver så kallade qubits, kvantbitar, som skulle kunna användas i kvantdatorer i en framtid. Som att de bor så att säga på randen av det här hyperboliska rummet. Det är alltså något som man alla senare pratar om i den här videon. Och det är en tillämpning eller en idé, en gäng idéer som är alltså i strängteori. Sist jag tänkte säga om det var Hawkingstrålning. Det är också ett område som man har gjort en del framsteg på. Räkna ut Hawkingstrålning från strängteori med hjälp av både sina öppna och sina slutna strängar. Alltså försöka kombinera ihop partiklarna som kanske kommer ut ur sådana här svart hål och gravitonerna som också borde finnas här. Och här är en skojig länk om en som sjöng om strängteori och ett barn som också har lärt sig lite om det. Ganska mycket faktiskt. Och den största frågan är förstås, stämmer strängteori? Och svaret är, ingen vet. Det är det som är så spännande med modern fysik, att det vi håller på med, ingen vet om det riktigt stämmer. Men många av oss som är fascinerade av strängteori håller på med det för att vi ser att metoderna, till exempel metoden att räkna ut gravitonspridningsamplituder som man så fint säger, att det går att göra i strängteori, men att det inte går så bra med någon annan teori som vi vet idag. Så för mig personligen är det någonting fantastiskt med strängteori som gör att jag vill hålla på med det åtminstone en del av min forskningstid. Så det här var en liten introduktion till strängteori. Läs gärna mer i de här artiklarna. Det finns andra böcker, många videor. Och tack för mig.